Och den här gången går starten utomordentligt på snett, som får en väldigt bra stånd därför att han spänns i benen när han skjuter ifrån. Bra går också Abraham från Storbritannien. Bengt ligger mellan Abraham och Kuznetsov. 25 meter avverkat. Då ser jag att Bengt har en väldigt fin tänk på ryssen där. Ja, de är praktiskt taget lika. Och frågan är inte Bengt i aningen före. Baron går utomordentligt här under de första 50 meterna. Han kan vara med upp och slåss som första, andra eller tredje platsen uppe vid vändningen vid 50 meter. Då har vi varit där Baron. Jo, Baron är snabbast. 27 ton. Bengt Baron är snabbast vid 50 meter och han vänder före. Och med på tredje plats har vi Kuznetsov. Och på tredje plats har vi... Och sett vart Bengt har möjlighet att ta olympisk guldmedalj, därför att det leder fortfarande efter 75 meter. Bengt Baron är före Kuznetsov och kan Kuznetsov svara, det verkar inte så. Bengt Baron är före honom, han leder med en halv meter. Bengt Baron kommer att vinna olympisk guld i Moskva. Bengt Baron har 5 meter kvar, han har 4, 3, 2, 1. Bengt Baron vinner olympisk guld på 100 meter bröstsim på 56, 53, och han står ett svenskt rekord så det sjunger och det brakar om det, och detta är en första klassens sensation. Vilken överraskning!